Hej allihopa, välkomna tillbaka till en ny video. Idag ska vi prata om Powtoon. Så Powtoon är ännu ett videoanimeringsverktyg. Däremot så finns det inget snajdigt engångslockpris eller något liknande. Men det här är ett väldigt bra, branschstandard, coolt verktyg som man kan göra otroligt mycket med. Och vi ska bara titta lite snabbt på allting man kan göra i Powtoon idag. Och sen kommer jag berätta lite kort vad jag använder det till och om jag tycker att du borde köpa det här eller inte. Om vi tittar lite på priset här bara så ser vi då att jag har köpt ett år, men jag fick agency till priset av Pro Plus. Jag betalar alltså motsvarande 500-600 kronor i månaden för det här. Fast jag betalade allting i en klumpsumma. Och det är då ett år som jag har tillgång till Powtoon då för det här priset. Och det tyckte jag kändes bra. Jag jämförde, jag var lite inne på att köpa någonting annat, men det blev den här. Så, vad kan vi då göra? Ja, men dels så har de templates. Det finns import och create. Och create, då får du helt enkelt börja från en tom, vilket är vad jag brukar göra. Men jag vill bara visa templates lite snabbt. För att det finns ändå, om vi jämför med till exempel Toonly som vi har tittat på, så ser ni här att det finns väldigt mycket färdiga mallar. Och lite beroende på vad ni vill göra och vad du har för typ av verksamhet som du gör videos till, så kanske det här skulle kunna vara någonting för dig. Vi har en onboarding till exempel. Ligger redan lite musik här. Och sen kan vi då anpassa allting. Så att den här videon kan vi då liksom anpassa så att det står: hej Johan, välkommen till vårat team. Om vi då gillar den så kan vi välja edit this template. Men då ser ni här att här har vi alla delarna och vi kan då byta ut all text. Om vi vill göra mer än bara byta ut vissa element så kan vi också gå hit till create istället och då får vi loss liksom hela tidslinjen. Importera betyder helt enkelt att vi kan importera en PowerPoint och göra om den till en video. Och vi kommer i framtiden kunna ladda upp videos och bilder den här vägen. Vi kan också ladda ner Powtoon för Photoshop och Powtoon för PowerPoint. Det här har jag inte testat, så jag kan inte svara på om det är bra eller inte. Vi går till Create, vilket är där jag tycker att man får ut mest av det här. Och dels har vi Capture, alltså hur man spelar in sin skärm. Och det var det jag använde när jag spelade in mina filmer om OBS. Så har du inte sett dem och är du nyfiken på det, då kan du naturligtvis spana in dem och se vad du tycker om resultatet. Ljudet i de filmerna är inte från Powtoon, ska jag säga. Jag tyckte inte det blev tillräckligt bra. Jag spelade in ljud separat på en extern mikrofon. Och det är det ljudet som jag använt i videorna. Men beroende på vad du ska ha den till så tycker jag ändå att den är helt okej. Men det var inte därför jag köpte den, så den är liksom en bonus. Sen kan jag göra videos i alla de här 3 formaten. Vi gör en helt vanlig idag. Och då kommer vi till deras dashboard, eller vad vi ska kalla det. Och här kan vi döpa våran Powtoon. Sen så ser vi här, vi har slides. Så slides är det, om ni kommer ihåg i Toonly, som de kallade för scener. Men det är samma sak. Här nere har vi vår tidslinje. Och här har vi alla våra olika. Och de har ett antal looks. Så här har vi Modern Edge look. Men vi skulle kunna välja att vi vill ha den här Cartoon look istället. Eller den här Infographic. Eller den här som heter Reel, som är mera videobilder. Det här var den vi hade, den Modern Edge. Och så finns det också en whiteboard. Så fördelen med det här om du köper den är att du behöver ju inte ha ett whiteboard-verktyg också. Utan du kan ju göra whiteboards här direkt. Och du har lite olika visuella varianter. Som vi jämför i Toonly så finns det bara en visuell variant, men här finns det då fler. Och om vi börjar här uppe då så har vi scener som man kan plocka in. Det här kanske jag håller på att göra en presentationsvideo av mig själv. Och sen då när jag väl har gjort det, då ser ni då hamnar saker här på tidslinjen i den ordning de kommer att dyka upp. Ja, det är en färdig mall jag kan använda. Och jag kan naturligtvis plocka bort alla de här elementen om jag vill. Sen har vi då bakgrunder. Jag kan ladda upp egna bakgrunder. Jag kan välja färger. Jag kan gå till saker jag har laddat upp tidigare, media och inspelningar.
Men sen så har de också, det här är väl en av grejerna som är säljpoäng för dem. Och det är att de har den här integrationen med Storyblocks. Storyblocks är ett gigantiskt bibliotek av bilder, filmer och massa andra grejer som visserligen inte kommer åt härifrån. Men här kommer vi åt deras premiumkonto och kan använda bakgrunderna därifrån, videos därifrån, bilder därifrån. Vi har också gratisbilder, vi har små marketing-videogrejer, urban nature, location, färger, abstrakt och bilder. Så att hon kanske är kock och vill introducera sig själv med någon slags macaroons här i bakgrunden. Sen har vi då text. Inget konstigt med det, olika storlekar på text. Och sen olika färdiga designade titlar, så videotitlar. Om du vill att det ska komma in en sån här liten cool namngrej eller någonting så finns det färdigt här. Element, infographic, saker som dyker upp och badges. Så det är olika saker man kan stoppa in utöver bara vanlig text. Sen har vi deras karaktärer. Och de är indelade i olika kategorier beroende på vilken sån här look du har. Så här har vi då olika, och eftersom jag betalar för allt så har jag också tillgång till allt. Medan om du hade haft deras gratisversion, då får du dels inte tillgång till särskilt mycket av de här och du får en vattenstämpel här nere. Men det finns lite olika varianter. Om vi då går till, då har vi en person här till exempel. Och när vi trycker på henne då så får vi upp alla olika poser som hon kan ha. Hon kanske har fullt upp med att jobba med någonting mystiskt här nere på golvet. Så kan jag flytta den till där jag vill ha den i tidslinjen. Men det coolaste med karaktärer och en av sakerna som gjorde att jag ville köpa det här var faktiskt den här funktionen. Create your own characters. Alla karaktärer jag redan har skapat är här. Men om jag går hit och skapar en karaktär så kan jag då skapa en variant av mig själv eller vad det nu kan vara. Den är ganska ny, den är i beta, men man kan göra väldigt mycket kul med den. Så man kan ha olika presets och sen kan man ändra allting. Så man kan ändra sin hudfärg, man kan ändra sin hårfärg, man kan ändra allting. Sen kan man gå in och byta ansiktsform. Man kan göra om sitt hår så man kan få en annan frisyr. Som sagt, man kan byta hårfärg. Man kan byta både ögonform men också ögonfärg. Man kan byta till en annan liten näsa om man skulle vilja det. Och man kan också byta mun. Så man kan se olika plutig ut. Och man kan också välja att inte ha ansikte i huvudtaget. Man kan ta bort alla ansiktsformer. Och sen kan man också byta outfit. Och det är här det blir riktigt spännande. För att alla som har de här 3 prickarna betyder att du kan lägga in en logga på dina kläder. Sådär, så nu har hon min logga på sin tröja. Och det här är någonting som mina kunder uppskattar väldigt mycket. Att de kan få karaktärer som har deras logga på sina kläder. Och det finns ju naturligtvis en massa olika kläder man kan använda och sätta loggan på. Och man kan ge accessoarer så hon kan få en mössa. Och då ser ni då får mössan också min logga. Eller den här kepsen kanske med min logga. Det ser olika snyggt ut beroende på vilken av de här jag väljer. Men det är ändå lite kul. Jag kan sätta på mig glasögon om jag skulle vilja det. Jag kan ha hörlurar, ett litet headset om jag vill se lite proffs ut. Jag kan faktiskt också sätta på mig en mask i dessa moderna tider. Och sen när jag är klar så kan jag då döpa min karaktär. Och då har jag min karaktär här som jag har skapat. Och oavsett om det är en karaktär jag har skapat eller om det är en karaktär jag har plockat så har jag ungefär samma alternativ. Så jag har min karaktär här. Jag kan gå in och välja swap, alltså byta ut min karaktär. Jag kan redigera min karaktär. Kan låsa så att den inte flyttar på sig. Kan gå in och byta pose. Jag kan få henne att skratta till exempel. Åh, vad roligt hon har. Jag kan byta så att hon står åt ett annat håll. Jag kan dra henne. Hon hamnar någon annanstans på skärmen. Och sen här kan jag välja att ändra hennes animation. Så hur många gånger ska hon hålla på att skratta så här. Jag kanske tycker att det räcker med 3.
Och så slutar hon efter det då. Så att editor kan jag använda här också. Jag har swap och pose här också. Jag kan ändra opacity och jag kan ändra effects. Och effects är då hur min karaktär kommer in och ut. Så hon kan poppa in, hon kan fejda in, hon kan bli inritad. Hon kan komma in från olika håll och hon kan också ha en sån här reveal så hon kommer fram från bakgrund eller ser ut som att hon kommer från ingenstans. Jag kan också lägga till en hand som plockar in henne och jag kan lägga till ett litet ljud när hon kommer in och ett litet ljud när hon lämnar. Och samma sak då, hur hon lämnar så har jag ungefär samma alternativ. Sen kan jag också välja från A till B. Så att jag kan säga att jag vill att hon ska röra sig under tiden från hit till hit. Och sen ser ni att här har jag då längden på min animation, alltså hur lång tid ska hon hålla på och gå. Så om vi då tittar bara på den här animationen från början nu. Hon tar då slut där vår scen tar slut, men jag kan förlänga scenen genom att gå hit. Och då ser ni, den här markerar var jag lägger på tid. Så när jag lägger på tid så läggs den till här. Hade jag tryckt här med min sån här slider och tryckt plus, då hade det blivit försenat sen när min karaktär kommer in, för tiden hade lagts på härifrån. Sen när jag har min karaktär kan jag också bestämma hur länge min karaktär ska vara med. Så jag kan bestämma att jag vill att hon ska försvinna efter en period. Eller så vill jag bara att hon ska byta pose. Och det kan jag bara göra tyvärr. Och det här är en av sakerna jag tycker är lite tråkigt. Men jag har inte hittat något sätt för henne att byta pose utan att först behöva lägga till henne igen. Så då är vi tillbaka här. Och det jag oftast gör är att jag lägger dem dubbelt en sväng. Bara för att jag ska se då. Och så ska jag försöka matcha ihop hennes slutpose med min start. Här till att börja med. Det behöver inte vara exakt, men ni vet, det hjälper om de är ungefär lika i alla fall. Och sen då så går jag in och börjar med att effekt här. Så vill jag ju inte att hon ska ploppa in eller någonting, för jag vill att det ska se ut som att hon har varit där hela tiden. Och sen kan jag stänga ner det och sen så kan jag då byta pose. Och då kanske hon är skitglad. Och så drar vi lite till så att hon hamnar där jag vill ha henne i rutan. Och sen då så behöver vi dra tills hon hamnar där min andra karaktär slutar. Och då ska vi se hur det ser ut. Så ni ser att det kan bli en ganska sömlös övergång, men man får trixa lite. Så det är karaktärer. Du kan ha flera karaktärer per sån här slide. Du kan kopiera sliden om du vill för att sen bara byta pose på henne senare eller liknande. Sen har vi props. Props är ju alla våra små prylar som vi kan ladda upp. Så här har vi, vi har datorer och vi har bord och vi har fönster. Vi kanske vill ha ett fönster här i bakgrunden någonstans. Så vi har lite olika grejer. Vissa av de här rör på sig, vissa av de här rör på sig inte. Vissa av dem har mer liksom, som de här molnen här, bara lite mer, ska jag kalla det, mindre störande, uppenbara animeringar. Men de ger lite liv, det är lite kul. Jag kan sätta den från början. Vi kanske inte vill att den ska vara animerad. Kanske vi drar upp den här loopen så att den fortsätter att visa moln. Vi kan bestämma hur den kommer in, så att den ska inte komma in alls. Så den ska vara helt. Då ligger den bara där från början. Så det är props och det finns hur mycket props som helst. Cryptocurrency finns det en hel kategori för. Och om vi går till en annan look, bara för enkelhetens skull där, då får vi faktiskt helt andra props. Alltså propsen har ett helt annat utseende då för att matcha det här, den här looken, cartoon look. Så det är props, sen har vi shapes. Och det finns call to action, basic, animerade. Så säg att du vill ha, bara kommer in, så vill du att det ska stå någonting här nere. Din företagsmotto
foto eller någonting kan du lägga texten liksom och animera det så att det synkar. Så det är former. Och det finns overlays, chart elements, design och så vidare. Sen har vi bilder. Och här har du dina bilder. Och har du laddat upp till exempel saker som du anser är props, då hamnar de ändå i dina bilder. Så den här mikroorganismen här som jag har laddat upp till exempel för en film som jag har gjort till en kund, den ligger bland mina bilder. Fast den är ju en prop om du frågar mig. Men det är mina bilder och sen har jag då mina bilder från Storyblocks och mina gratisbilder från internet. Sen kommer vi till videos. Och video footage här då från Storyblocks och sen mina egna recordings och videos. Jag har ljud. Och här kan jag ju lägga till musik eller voiceover. Om vi tittar på voiceover här så kan jag spela in den direkt. Jag kan ladda upp den. Jag kan använda något som heter Voice Bunny, det har jag inte testat. Och sen kan jag beställa en från Fiverr direkt här. Eller så kan jag plocka en från min Dropbox eller min Google Drive. Samma sak med musik då. Jag kan ladda upp eller jag kan beställa den från Fiverr. Sen finns det special. Och då är det lite teman och grejer. Så det finns lite, de här är väl mer åt det liksom skojiga, eller vad vi ska säga. Men det här är våra generella alternativ. Sen när vi lägger in slides här, så vi har flera, då kommer den här figuren upp. Det här är övergångar. Och då kan vi få den att byta mellan scenerna då, på olika sätt. Så vi kanske tar den här slice. Så vi kan, så går vi till preview. Och så såg vi att vi fick vår övergång där. Och med jämna mellanrum så sparar vi. Den verkar inte autospara. Så det är alla våra alternativ. Och när vi har våran ljudfil då. Jag rekommenderar att du laddar upp din ljudfil direkt. Därför att då blir det mycket lättare att tajma alla dina animationer. Och det gäller oavsett vilket animationsprogram du använder. Om vi antar att jag är nöjd. Det här är videon som jag vill dela med mina kunder. Då går jag hit till export. Jag kan också dela härifrån. Och då blir det liksom delat som en Powtoon-länk. Men det är inte det jag vill. Så jag kan dela länk här återigen. Jag kan ladda ner video. Jag kan ladda ner som bild. Jag kan ladda ner som GIF. Och jag kan ladda upp direkt till Vimeo och YouTube. Och jag kan också ladda ner till PowerPoint. Och så finns det ännu mer alternativ. Men det jag brukar vilja göra är att bara ladda ner den till MP4 och ladda den någon annanstans. Till min kunds LMS eller utbildningsportal eller stoppa in den i en kurs eller vad jag vill göra. Och här kan jag gå in och lägga dem i kategorier. Och jag kan också välja privat nivå. Så att unlisted här betyder att folk hittar den inte om de inte har fått en länk av mig. Public betyder att den är sökbar och går att hitta. Och password protected finns inte än men kommer. Sen så trycker vi next. Då kommer vi till remove watermarks. Det kan du bara göra om du betalar. Men alla från Pro kan ta bort vattenstämplarna då. Sen har du kvalitet. Den kommer föreslå vanlig HD. Men jag vill naturligtvis ha full HD. Jag gissar att 4K kommer dyka upp i framtiden. Men det finns inte just nu. Sen när man trycker download. Lite spännande här. Då kommer den börja generera. Så jag kan inte ladda ner den direkt. Utan jag får vänta tills den säger att den är redo att bli nedladdad. Så jag kommer få ett mail när den här säger att nu kan du komma och ladda ner den. Och det tar då olika lång tid beroende på vad jag vill ladda ner. Men sen är det bara ladda ner en MP4, gör vad du vill med den. Så det är en extremt snabb intro till funktionerna som finns i Powtoon. Om vi nu ska säg att du står och funderar på vad du har råd med. Vi snackade ungefär 500-600 kronor i månaden totalt, betalas i en klumpsumma. Eller om du vill betala per månad så har du ett lite högre pris. Är det värt det? Säg att vi jämför med det här erbjudandet i Toonly där du för under 2000 får deras Pro-version och kan göra hur många videos du vill med deras tillbehör och resurser. Vad är det som gör Powtoon värd pengarna? Jag har flera av de här därför att de har olika funktioner. Alltså, det finns poser de har i Toonly som jag önskar att de hade i Powtoon.
men det har de inte. Men fördelen med Powtoon då? Du kan göra din egen karaktär. Superbra. Om du inte har ett annat skärminspelningsverktyg, ja men då har du ett inbyggt skärminspelningsverktyg. Det är ju smidigt. De gör flera olika looks tecknat och en ritversion. Så att du behöver inte skaffa ett till verktyg för att göra whiteboard-animeringar, utan det ingår. Så det kan man ju baka in i priset, du behöver inte betala också för whiteboard-animationsverktyg. Den här integrationen de har med Storyblocks, den är faktiskt otroligt användbar. Beror lite på vad du ska jobba med, men hur ofta har man inte velat ha ett klipp med sig, någon som bara tvättar händerna, eller någon som står och kliar sig i huvudet, eller trafik, eller naturfenomen, eller vad vet jag. Det finns inbyggt här så att du väldigt snabbt kan liksom stoppa in det. Och det vi inte har testat nu, men det du faktiskt kan göra, det är att du kan ladda upp din egen video och redigera den. Och det finns begränsningar i det, det är inte lika bra som ett videoredigeringsprogram. Men det är ändå någonting du kan redigera video med. Så teoretiskt sett så skulle du klara dig med bara Powtoon och kunna göra det mesta. Skärminspelning, klippa video som du har spelat in någon annanstans, göra olika typer av animationer, göra animerade infographics, göra whiteboard-videos. Och du har alla de här templatesen. Och templatesen tror jag är bäst för dig om du typ jobbar mycket med marknadsföring eller intern kommunikation. Kanske inte riktigt lika mycket med utbildning. Det som är utbildningsorienterat är som vanligt mer skolorienterat än företagsutbildningsorienterat. Jag tyckte det var värt pengarna. Jag fick den här bra dealen där jag fick Pro plus pris fast jag fick agency-kontot. Kommer jag förnya det här efter ett år? Jag vet inte. Jag har länge suktat efter deras kanske största konkurrent som är Vyond. Som kanske faktiskt är ett snäppet vassare verktyg. Och jag får komma tillbaka till det i en annan video. Så vi får se. Det beror också lite på hur min business ser ut. Eller hur? Vad vill mina kunder ha? Vad behöver de? Hur mycket nytta av det här har jag i mitt dagliga arbete när jag ska leverera saker till mina kunder och så vidare. Tycker du om Powtoon? Har du testat det? Skulle du föredra Vyond? Du kan väl berätta för mig i kommentarerna. Och finns det något annat videoanimeringsverktyg, whiteboard-videoverktyg, vad det nu är som du tycker att jag borde testa? Ja, men berätta det för mig så ska vi se vad jag kan göra. Det jag ska säga också är att om du vill testa Powtoon så några dagar, kanske 2-3 dagar bara, men några dagar så får du möjlighet att testa alla funktionerna. Du blir inte av med vattenstämpeln, men du kommer åt karaktärerna och scenerna och grejerna som du inte skulle komma åt med gratisversionen. Men i några dagar så får du testa och bara se om du tycker det är värt eller inte. Så har du några timmar ganska direkt att liksom sätta på att testa, då kan du testa de flesta funktionerna först och ta ett beslut om du vill betala eller inte sen. Det får räcka för den här videon. Jag vill jättegärna ha de där tummarna, det vet ni. Tycker ni att jag förtjänat dem så får ni jättegärna klicka. Och om ni tycker att det här var värdefullt, ja men då kanske ni borde prenumerera. Om ni prenumererar så kommer jag komma upp i ert flöde och ni kommer inte missa när jag släpper nya videos och vi kommer få så mycket mer glädje och utbyte av varandra. Lämna jättegärna en kommentar. Berätta vad du jobbar med just nu, vilka verktyg du använder eller funderar på att använda och om du tycker att Powtoon verkar dyrt eller prisvärt. Tills nästa gång så får ni ha det så bra.